intressant blir det också i afton då Shakespeare in Love har premiär på Stadsteatern i Stockholm med inga mindre än Sofia Ledarp och Alexander Karim i huvudrollerna. Mm. Som är här, men innan vi börjar snacka så ska vi titta på en liten snutt från ett rep. Kolla här. Är det alltid så här? Ja. Wow. Drag! Ja. Och vilka kostymer. Ja. Jag räknade till åtminstone fyra klädbyten på dig i den här lilla snutten. Hur många har du? Alltså, jag vet faktiskt inte. Hon som är påklädare för mig, som är helt fantastisk, hon har alltså 7 sidor, A4 sidor med alla mina byten. Mm. Så här, hur går det till? Springer du ut då och så drar du upp armarna och står och börjar tänka på nästa ingång? Eller hur? Ibland springer jag ut och skriker på, var ska jag? Så stå still, ner med armarna. Så, bara, tuk, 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 tuk. Så det är väldigt mycket drama bakom. Och kärlek, va? Jenny sa tidigare den här morgonen att hon har hört att det förekommer mycket hångel. Jag citerade bara Alexander i researchen helt enkelt. Det kan vara så att det förekommer en del pussar i föreställningen, ja. Mm. Ja. Och i övrigt, vad handlar det om? I övrigt, vad handlar det om? Det handlar om Shakespeare, Will Shakespeare och Viola de Lesseps som skapar pjäsen Romeo och Julia. Will har skrivkramp när det börjar, träffar denna underbara skapelse och tillsammans så skapar de Romeo och Julia. Hur trogna är ni filmen som vi kanske många... Den hade premiär för 20 år sedan. Med Alltså manuset är ju verkligen där. Det är klart, vi har inte liksom härmat filmen så, men man har ju tagit det som är bra och göttigt från filmen. Mm. Men sen är det ju att det är på en teaterscen, vilket gör att det blir någonting helt annat. Den står ju verkligen för sig själv. Men vad är det för relation de här två emellan? Vem har makten? Jag tror att det är ett ganska demokratiskt förhållande ändå. För vi har ju båda två har någonting som den andra behöver för att kunna gå vidare i sitt liv. Hon är ju fången i sociala strukturer och jag är fången av skrivkrampen. Och tillsammans så frigör vi varandra från respektive fängelse. Men, om jag minns filmen rätt så är det ju en kärlekshistoria. Men det är ju kärleken till kulturen och till kreativiteten och det skapande. Och det, är det andra göttiga eller? Ja, men det är som två spår. Det ena är ju liksom kärleken till livet och kärleken. Och sen till poesin, kultur, varför vi håller på med teater och musik och allt det där konst överhuvudtaget. Mm. Så det är det som är så fint. Det är liksom... Hon känner sig sedd i när hon ser den här texten då, innan hon har mött Will. Och han blir sedd hur hon ser texten. Så att det är någonting, det är ett möte i det där. Mm. Ja. Ni har ju kommit i kontakt med Shakespeare i andra sammanhang under era skådespelarkarriärer. Men i det här formatet har ni upptäckt något nytt. Ja, massor. Ja, men det är så häftigt. Det är ett otroligt bra manus. För de har verkligen liksom singlat ut. Och där är Hamlet, där är Hotell och där kommer frö till... Midsommarnattsdröm och sådana där saker. Så att det är ju så häftigt också när man, om man kan sin Shakespeare, så kan man liksom se det i manuset. Och också att det är högt och lågt. Alltså om man kan Shakespeare väldigt, väldigt väl, så kan man ju hitta saker. Igår senast så kom dramaturgen och sa, du vet att det där är ifrån. Och så säger hon, Foilus och Cressida. Eller det var någon sån här pjäs som man inte alls har koll på. Och sen så finns det de här stora citaten från Romeo och Julia, Hamlet, Otello och sådär. Men ändå, att det, så att alla kan ju få någonting ur. Får man en liten bruksanvisning som publik? Det är det här. Men du brukar ju tycka att det är aptråkigt att repa. Ja. Har det varit det? Har det varit en besvärlig period för dig? Det har inte varit det. Och det är faktiskt första gången någonsin som det inte har varit det. Jag avskyr att repa. Går att känna sig dålig i 8 veckor. Alltså usel. Men här, jag tror att alltså, det har ju med Ronny att göra att han har skapat en trygghet och en glädje och en lust hos oss alla att spela och plockat ihop en ensemble som har haft så fruktansvärt kul. Ronny Danielsson, vår regissör. Men apropå just Shakespeare-referensen, nu handlar det om Shakespeare,
Går ni själva och strösslar olika citat, så här, favoritcitat i ett vardagsliv? Har ni något liksom? Friends, romance, country, men han kliver liksom in i Olivia kommer, himlen går på jorden. Ja, det brukar alltså, du säga jag brukar säga sånt lite. Ja, du säga. När du ser dig själv i spegeln. Sofia kommer. Nej, men det är ju, alltså, det är ju verkligen fantastiskt. Nej, man går ju inte runt så, men det är ju så häftigt med Shakespeare för att han verkligen lyckas sätta ord på så stora saker och känslor ja. I människan. Så det... Bara det, fantastiskt. Det är Shakespeare-ord. Ja, det är Shakespeare som har skapat ordet fantastiskt. Mm. Och det är, man strösslar ju saker högt och lågt. Allt från citat till ord som man inte ens hade en aning om att han har funnit. Finns det någon sensmoral i den här kärlekshistorien? Sensmoralen? Bara... Nej, alltså jag... Vad ska man säga? Det som är i kärlek. Kärlek framför allt. Kärlek framför allt, ja. Och det handlar inte bara om ett den här kärleken. Mm. Ett plus ett blir tre. Mm. Jaha, vad menar jag med det då? Jag menar att det blir barn om man ligger med varandra. Nej, men jag menar om en person och en annan person finner varandra så kan resultatet bli mycket större än summan. Mm. Till exempel konst. Vill ni sno det så är ni välkomna. Tack. Den kommer jag ta. Men jag har redan tagit det. Ja, men verkligen. Det är ju, men det är det som är så härligt, för man känner ju det också med publiken, att både liksom unga och ungdomar, de ser ju någonting helt annat, och sen så en äldre publik, så det ger någonting till alla, och det är ju också härligt i vår tid liksom, att få det budskapet om varför vi håller på, varför vi älskar. Är det en ingång till teatern så att den är så pass tillgänglig? Ja, det tycker jag absolut. Jag tror att det är, alltså, som du säger, för den här yngre publiken som kanske tror att teatern är någon plats där man bara spelar svåra, tunga saker. Att det här är en smällkaramell, det här är ju en godispåse med musik. Det är där också vi har gått ifrån filmen, i det att det är första gången som man får använda egen musik. Alla andra uppsättningar av Shakespeare in Love har de ju fått använda musiken från filmen, men vi har ju fått skapa egen musik och egna nummer. Och... Kul! Ja, det är verkligen. Och sen är det ju hela det här liksom temat med... Kvinnor fick inte stå på scen förut. Det finns någonting i det också som är med frigörelsen av liksom kvinnan och jämlikheten mellan liksom vad kärlek och poesi. Och apropå det, tänker man på att det var Harvey Weinstein som producerade filmen? Ja. Det ligger i bakhuvudet. Det ligger i bakhuvudet. Ja. Han får en. Ja, verkligen. Finns det några hemliga referenser till det också kanske? Någon liten... Ja, men sparkar finns det säkert att se. Nej, men inte att man kanske tänker just så, men det är klart. Det är ju... Ja. Jag tror att alla föreställningar om frigörelse är en spark i Harvey Weinsteins ansikte. Mm. Så att, sparken är där. Mm. Och varje hyllning till kulturen är också bra. Ja, det var faktiskt Shakespeare. Det där var inte. Det finns ju inga citat som är tillskrivna rätt personer, så att det kan ju säga Shakespeare. Ja, tack snälla för att ni kom hit och lycka till. Detta är ju i afton, helt enkelt. Det är det. Premiären. Shakespeare in Love.